Per snappo più meglio mica damage. Permetti, è bra. Oh, io mi butto caro skill steal. Caro skill kill steal. Ah, dai, cari. Jag ska ju ta den. Fan, inte ni vittu ännu med alla. Jag tar någon toppar, man. Nej, du tar inte någon farm. Du kommer att slåss. Fine. Kommer att slåss då. Torne faller, Adma går och farmar. Jag tycker om den där prioriteringen. Adma, har du ult? Ja, hoppå. Nu gör vi Wombo Combo igen. Wombo Combo! Var är jag? Men tack, Jimmy. Min ulti var det ju. Och min. Framförallt min. Min träffar.